nu. Hej, Angelica här. Idag så är det den 10 juni 2012. Det är söndag och vi är ute på Arlanda stad tillsammans med en glad gubbe. Och käkar lite fläskfilé black and white med bearnaisesås och stekt potatis och rödvinssås. Och rödvinssås. Ja, det är inte så mycket mat kvar där, men ändå. Och fräscht sånt bord och bröd. Så att det är den söndagen som vi håller på med det. Hej, hej. Jättebra. Mm.